Och så ska Karin komma in också. Och så ska du komma in. Bye. Bye. Jag har aldrig fått att det skulle sluta riva. Ska sluta här eller? Kina. Vi ser något som är kallt. Ska inte sluta där uppe annars? Sluta, vi ser något. Det är ett signal här nu. Det är jävla för slut. Christmas lights on.